Ever since the dawn of civilization, people have left their marks in the world. Much has disappeared over time, but some of it still remains. These are certain places in the world with no comparison, and some of these places are on the UNESCO World Heritage List. In 1676, King Charles XI faced the challenge of preventing Denmark from reclaiming the region of Skåne. A strategic measure was taken to strengthen the defense in southern Sweden, primarily through building a completely new city and a naval base. The city was given the name Karlskrona, and it obtained its municipal charter in 1680, the same time when the fleet was also able to start using their new base. The rest is, as they say, history, a history that continues still today. Några av världsarvets värden knyter an till skeppsbyggeri. Det första skeppet som byggdes i Karlskrona är örlogsskeppet Blekinge. När vraket efter det skeppet lokaliserades för ett tag sedan så blev det en viktig symbol för världsarvet. Och det är början på den innovativa skeppsbyggnadstradition som fortfarande pågår idag. Getting a place like Karlskrona onto the World Heritage List doesn't happen by itself. Anette Johansson is one of the people who worked towards this goal. Det är en oerhörd ära att bli utsedd som världsarv. Det finns ju inte hur många sådana här områden i världen som helst. Och det är ju dessutom FNs organ UNESCO som utser, så att det är ju en världssamling av experter som har utsett Karlskrona till världsarv. Vi jobbade väldigt intensivt med ansökan innan den lämnades in. Intensivt i 2 månader kan man väl säga. Sedan skickade ju UNESCO, som är det FN-organ som tar beslut om världsarv, skickade ut en person att utvärdera världsarvet här, Jonathan Code, från Chatham i England. Och han har ju en stor kunskap och expert på de här områdena. Så han kom hit för att jämföra Karlskrona med andra områden, och det var ju väldigt intressant att få möta honom mitt i ansökansbehandlingen. Sedan lämnas ansökan in och det gick ju rätt så bra. Mikael Jardbrink was also one of the key members who worked on the World Heritage application for the County Administrative Board. För mig som är uppvuxen i den här stan så var det ju helt fantastiskt att få ett sådant uppdrag. Alltså jag kommer ihåg, det var med skräckblandad förtjusning vi tog oss an det här. Vi som fick förmånen att jobba med den här typen av uppgift. Alltså att i den staden man växer upp få möjlighet att besöka varenda plats, varenda byggnad och öppna alla dörrar och portar som man undrat över vad det var bakom. De som var ansvariga för det arbetet, gjorde ett fantastiskt jobb egentligen. Och det är både då den som initierade kanske, det var länsantikvarien och länsstyrelsen som drog igång det. Lokalt var det en väldigt positiv anda. Och jag tror att den anledningen till att det faktiskt gick att genomföra det här projektet, det ligger egentligen nästan 10 år tillbaka i tiden, innan världsarvsansökan och det jobbet satt igång. Och det är arbetet när Stumholmen överförs från försvaret till det civila Karlskrona. Och den bomässan som Karlskrona hade 1993. The new city was built on the island of Trossö. The naval harbour and shipyard occupied the southern part of the island, while the northern section housed the civilian quarters, a division that remains unchanged today. Much of the old naval shipyard remains to this day, including the rope walk, Vasa shed and Polhem dry dock. The area still operates as a naval base as well as a shipyard that manufactures corvettes and submarines. Located next to the naval base is the island of Stumholmen, previously a production and supply area.
Preserved buildings include the sloop and longboat shed, the old military jail, and the Kungsholm storehouse. To protect the naval base from attack by sea, a series of fortifications were built on Trossö and around the inlet. These include the Kungsholm fortress, Drottningskär citadel, and the fortified towers Godnatt and Kungsholmen. The Crown Mill in Lyckeby, just outside the city, was built to provide Karlskrona with flour for the navy's bread. Fresh water was also collected here for the city and the fleet. As Karlskrona grew, several larger estates were also constructed around the city. One of the most spectacular ones is the summer residence Skärva, which once belonged to the shipyard manager of Chapman. To maintain and develop the World Heritage Site in a sustainable way requires cooperation between authorities, organizations and companies. The County Administrative Board is responsible for a large part of this coordinated effort. Ja, i Sverige så skyddas inte världsarven av någon egen lagstiftning. Vi använder oss istället av andra befintliga lagar, däribland kulturmiljölagen. Genom kulturmiljölagen så kan vi skydda särskilt utpekad bebyggelse, så kallade byggnadsminnen. I dagsläget har vi 88 byggnadsminnen runt om i Blekinge. Och många av de här byggnadsminnena ligger inom världsarvet. Vi på Länsstyrelsen strävar både i vår tillståndsprövning men även i vår bidragsgivning efter att dessa kulturmiljöer, byggnadsminnen som den här, ska kunna bevaras men samtidigt användas och utvecklas för att vi ska få ett levande världsarv. Unlike some other World Heritage objects, the naval city of Karlskrona remains an active and functional environment. We call this a living World Heritage. Karlskrona is one of the best preserved examples of a European naval city. We need to take care of it accordingly. Authorities, organizations and property owners have their share of responsibility, but it is also up to us who visit, work and live in Karlskrona. Together we will bring this World Heritage City into the future.